Vi heter Moderskeppet för jag är Grännapojk från början. Född och uppvuxen i Entreprenörsgränna och när jag växte upp så ville jag ha ett polkagrisföretag som min morfar. Så då bestämde jag mig för att jag ska ha ett polkagrisföretag som heter Moderskeppet med en polkagrisfärgad raket. Och då när jag hade möjlighet att starta ett eget företag även om det inte skulle bli ett polkagrisföretag då kände jag varför inte plocka fram den inre 12-åringen igen och belöna honom för all fantasi. Då blev fantasi. det Moderskeppet. Då blev det Moderskeppet ja. ja. Mattias Karlsson Sjöberg, vd på Moderskeppet. Välkommen hit. Tack så mycket. Och ni söker en ny besättning till Moderskeppet. Det gör vi. Vi söker webbutvecklare. Mm. Vi går in på det alldeles strax. Men mm. nu har vi fått höra den här fantastiska historien om namnet Moderskeppet. Mm. Men vad är Moderskeppet för de som inte känner till det? Jo, vi gör utbildningsvideos. Där vi undervisar foto, design, videoproduktion, podcasting. Mycket sådana här grejer och vi producerar enorma mängder. Och sen betalar man per månad likt en ple-tjänst för att ha tillgång till all undervisning. Då helt mm. Och ni är ganska stora? Vi, ja, det, det tycker jag. Vi har 20 000 medlemmar nu som betalar. Då. Och de tittar väldigt mycket också och lär. Ja. Vad är det roligaste med att jobba på Moderskeppet? Jag tycker det roligaste är att alltså, alltså våra kunder är ofantligt eh, lyckliga av att använda tjänsten, blir lyckliga av att använda tjänsten. Så det är väldigt positiv stämning ända ner i de största problemen i kundtjänst är det oftast väldigt god stämning. Samma då om man tänker för en webbutvecklare. Mm. Det är mycket applåder när, när det görs saker ifrån kunderna istället för som man kan tänka sig många andra företag upplever tvärtom. Mm. Och, och mycket av era kurser det är, eh, handlar väldigt mycket om kreativitet. Alltså att fota, filma, mm. layouta, redigera och så vidare. Ja och det lockar ju till sig en speciell sorts person då som vill använda tjänsten. Och det lockar också till en speciell sorts människa som vill jobba med det. Så de 20 ungefär som är i Jönköping på kontoret, det är ganska kreativa, roliga människor faktiskt. Mm. Och ni finns i Jönköping? Ja det gör vi och vi har kontor också i Göteborg och Linköping. Mm. 20 medarbetare så har du ungefär? Mm. Ja 25 strax. Strax, ja. Ja, beroende på hur det går med den här Ja. Kriterien och du, en webbutvecklare, Front Aha. End, ja. vad ska en sådan göra? Ja, det är så roligt, om man får prata om sig själv, så var ja, det det en gång i tiden var jag själv. Så jag gjorde kurserna, jag gjorde webbplatsen, jag gjorde allting utan möjligtvis få butiken att funka. Det tog jag in min äh, bästa kompis och så var vi två. Sen blev vi tre och så blev vi fyra och så blev vi fem. Så på många sätt och vis så ersätter man ju alltid en liten pusselbit jag gjorde själv en gång i tiden. Och den här webbutvecklaren får ju då ta över att, att bygga det som möter, möter besökaren, det vi kallar medlemmen. Alltså butik, spelare, sidor, mallar. Hela gränssnittet. Ja precis och, och dels då att vara med och, och sätta sitt tumavtryck i hur det ser ut. Uh, men även att uh, se till att när vi har kommit överens om hur det ska se ut så ska det ju kodas upp. Mm i HTML och CSS och Javascript och där börjar mina kunskaper att eh, svaja <laughs> nu är betänkligt. Man behövde ingen Javascript på den tiden <laughs> när jag gjorde det själv. URL, <laughs> UX. <laughs> ja, ja jag, jag bryr, det, UX är en sån här rolig grej för jag är ju tillräckligt gammal så att det hette webdesigner och webbmaster och sånt där. Men, men det är ju en form av UX eh, person helt enkelt. Mm, mm. Okay. Hur skulle du beskriva eran webbsida idag? <laughs> ja, alltså, jo, men det är jätteroligt för att i botten finns det ju faktiskt, kanske inte saker som är 16 år gamla, men det finns saker som är 10 år gamla. Och sen är det lappat och lagat och fixat och det finns smarta, moderna saker. Och det finns gamla saker som skulle behöva rättas till. Backlog är ju fackuttrycket för det här är en gigantisk lista på saker vi borde göra så fort vi har tid. Mm. Vår är lång. <laughs> okay. um, men det är ganska roligt. Vi, vi har en systemutvecklare då som heter Fredrik. Uh, som är en sån superninja, alltså på precis allting. Och... En webbutvecklare skulle jobba väldigt tight ihop med honom då. För han fattar ju hur servrarna funkar och hur ropan till databaser och plocka fram medlemsregister och veta vilken kund som är vad. Mm. Så att man sen kan presentera den informationen. Uh, så han är supersenior och är tänkt att bli då mentor till den som får det här jobbet. Jag tror att det är ganska roligt. Mm. Och, alltså det känns som att det här är en tjänst där man egentligen kommer att hålla hela moderskeppet i sina händer. Eh, ja, det... När det är en onlinebaserad utbildningsverksamhet ja. så måste webben fungera. Oh, oh ja, oh ja. Och ja, och... Egentligen så är det, det, det är en väldigt rolig grej med alla jobb på hela företaget det är att vi är ändå så pass små så att man håller hela företaget i sina händer oavsett vad man gör. Men... Eh... Alltså du, du sitter inte och fipplar med att få en eh, knapp rund någonstans som två personer sen ser på ett okänt företag du inte har någon kontakt med. Utan du får bokstavligen skapa saker som när det skeppas och visas upp för kunderna. Så det är många som ser det direkt och du kan verkligen hålla fram och säga det här har jag gjort. Mm. Eh, det, jag hoppas ju verkligen det tilltalar en webbutvecklare precis så som en lärare på vårt företag ska få chans att stå i centrum och, och, och göra saker som man är stolt över som syns som märks och som då skriver vi ett veckobrev och berättar den här uppdateringen har vi gjort och det är Fredrik, när det är Fredrik till exempel, som har gjort den här, kolla här, skicka applåderna till honom. Just det. Mm. Är det någon särskild kompetens som är ett must? must? Det här får man verkligen inte missa. Jag är ju tillräckligt dålig själv. Jag tänker mig att den personen som söker det här jobbet vet själv bättre vad som krävs än vad jag kan beskriva med ord. Men, men att ha förmågan att lära sig nya saker när nya saker dyker upp. Om man tänker sig att vi vi vänder upp butiken en gång var tredje år och renoverar den. Och Då renoveras ju den med dagens teknologi och gårdagens teknologi finns fortfarande kvar och ska, ska liksom ersättas. Så att man, man behöver kunna sätta sig in i hur var det förr, hur är bäst practices nu, hur vill jag göra som sätter koden, hur ser jag till att när nästa person vänder upp den här igen om tre år mm. så begriper den. Så, så man, man ska ju ha en väldigt stor nyfikenhet i att lära sig nytt. Det, det är det vi kommer att fråga om ja. i, i intervjuer och så. Och annars då, hur ska man vara för att passa in på Moderskeppet? Ja. Jag har sagt att om du söker, som söker det här jobbet, du som lyssnar då, eh, föreställer dig att arbeta på en arbetsplats där det är tio kopior av dig själv och ni har ett pingisbord och det är jätteroligt för ni tycker om samma filmer och ni tycker om samma musik och ni tycker om samma kod och när ni går och fika så pratar ni kod. Då är ju inte Moderskeppet den platsen. Utan snarare är det så att du kommer dit och tänker att jag är webbexperten och det är så himla roligt för att när jag fikar så fikar jag med en pedagog och min närmaste chef kanske. Och Sen sitter jag en stund och pratar med marknadsföringsexperten om vad som borde vara den bästa lösningen på saker och ting. Det är inte det att man kommer vara själv, för det är flera som jobbar med, med webben. Men man ska känna att man jobbar i ett team med inte bara utvecklare och att det är en arbetsplats man tycker om att vara mm. på. Man kommer att vara specialisten där helt enkelt. Ja precis, och man får beskriva sig själv i bestämd form, singularis brukar jag säga. Vem är du? Ja men jag är webbexperten här. Ah. Inte bara ja, men jag är en av tio webbexperter, utan jag är webbexperten. Jag tror att gillar man den tanken. Mm. Du Mattias Karlsson Sjöberg, eh, mm. det här låter som en, ett guldläge att komma in i ett fantastiskt gäng. Ja, oj. På en bra arbetsplats. Ja. Jag vet att ni gör bra grejer. Ja. Jag tror att söker man den här tjänsten så kommer man trivas på Moderskeppet. Det är jag övertygad Det jobbar vi ju väldigt hårt för att man ska göra också. Ja. Ja. Trots att man kommer att ha dig som chef? Ja, precis. Ja. Jag, jag, jag har folk som hjälper mig att vara sympatisk så det, jag är inte orolig för det. du Lycka till med den här rekryteringen och lycka till i framtiden. Tack så mycket.